Byter ämne. Är det viktigt att folk arbetar? Det är viktigt att människor har makt över sitt liv och det finns såklart en väldig massa uppgifter som behöver göras. Så är, du med? Ja. Är det viktigt att folk, att folk allihopa arbetar som kan arbeta? Nej, jag uttrycker det väldigt sällan så. Därför att jag tror att när man uttrycker det på det sättet så riskerar man utestänga sånt som människor inte vid förstone ser som arbete men som är väldigt viktigt för att det samhället ska funka. Ideellt engagemang, kulturskapande i olika former som man inte direkt förknippar med ett arbete. Däremot är det oerhört viktigt att människor känner en plats, att man är med och bidrar i ett samhälle, att man har makt över sitt liv och det finns en väldig massa saker som behöver göras och en hel del av det organiserar vi genom lönearbete. Bra. Men då, om folk då inte vill, för ni har ju mer eller mindre gett upp idén om en basinkomst och en grundtrygghet på det sättet. Folk som inte är beredda att arbeta och ställa upp på de här någon av de 130 paketen, trygghetsreformerna som finns, som man bollas emellan. Inte beredd att ställa upp. Vad vill ni göra med dem? Ska de svälta eller ska det ändå finnas någon grundtrygghet för dem som inte är beredda att ställa upp på det här systemet? Samhället behöver en grundtrygghet. Och vår politik på medellång sikt är ju att bygga ihop trygghetssystemen till ett. Att ha liksom en väg in och är det få en fungerande grundtrygghet. Och på längre sikt så beskriver vi ju partiprogrammet att det ska finnas en grundtrygghet där man ska undvika att ställa orimliga motkrav, därför att vi vet att den typen av orimliga motkrav slutar med en stor kontrollapparat som i praktiken inte leder någonting. Men rimliga motkrav? Ja, men det beror på vad det är. Man kan gräva ganska djupt i det. Om man tänker sig att vi lyckas bygga ihop systemen, och då pratar vi om A-kassa, vi pratar om sjukförsäkring, vi pratar om försörjningsstöd, så finns det ju en rätt att kunna få ett försörjningsstöd och kunna leva oavsett vad du gör. Alltså den rätten finns ju någonstans. Man ska inte behöva svälta i ett gott samhälle. Så då är det någon slags basinkomst där ni inte tänker villkorare? Ja, men du kommer ju ändå ner till hur ser regelverket ut, vilka typer av villkor finns det, vilket arbete finns med individen. Och jag tycker att det är jätteintressanta diskussioner, jag följer dem, de är liksom intressanta. Just nu först ska det bli ett försök i Finland framdrivet av högerregeringen där. Jättespännande att se vad det leder till. Det man inte får missa i de diskussionerna är ju att en hel del människor behöver just det stöd som det allmänna kan få för att få en plats i ett samhälle. Det är inte bara så som det lätt blir i kanske våra ideologiska kontexter, att man diskuterar hur man ska frigöra människors kraft genom mindre motkrav. Utan det finns ju också en annan sida av det. Hur fångar vi upp drivkraften hos människor som har hamnat utanför samhället? Och som idag till exempel lever på försörjningsstöd. Det finns i olika typer av villkor, men i praktiken lever man inte upp till kraven. Men man skulle sannolikt inte hellre få ett liv med mer livskvalitet av att få pengar utan någon typ av stöd att komma in i en meningsfullt liv. Stöd kan man ju ge utan att ställa krav och tvång på folk i och för sig. Vi byter ämne igen och du har vid några tillfällen, som jag uppfattade med viss stolthet, sagt att ni har orkat att vara med att höja de militära anslagen. Är det MPs linje nu för tiden att rustning skapar trygghet och är MP en del av den här militära logiken som dominerar i världen allt mer nu och i den svenska samhällsdebatten? Vi deltog i försvarsberedningen och har gjort under ganska lång tid. Och i försvarsberedningen så reserverade vi oss, och det här var ju beslut som fattades före valet ska sägas, på två punkter. Och båda handlade om materialinköp, där vi uppfattade att de här materialinköpen handlade egentligen inte om försvarsmaktens behov, utan handlade snarare om att ge ett industristöd till krigsmaterielproduktion, och det tycker vi var liksom en orimlig användning av pengar. Vi reserverade oss inte i de delar som handlade om att Sverige ska kunna ha ett tryggt försvar. Och anledningen till det är
att vi är också, vi delar oron för Rysslands utveckling. Vi tror inte, och det gjorde ju inte försvarsberedningen heller då, att det är ett hot direkt emot Sverige. Däremot innebär det att vårt absoluta närområde, inte minst Baltikum, är en mer utsatt situation än man varit tidigare. Och det är ett hot som bäst möts med militär rustning. Nej, det bästa försvaret för det hotet är ju att göra det vi kan för att åstadkomma förändring i Ryssland och i den ryska politiken. Det handlar om diplomati, det handlar om stöd till civilsamhället, det handlar om arbete folk till folk. Det är ju inte minst liksom vad jag skulle betrakta som våra vänner, de flesta av oss som är i det här tältets våra vänner som drabbas hårdast av Putins regim i Ryssland och vi behöver all typ av stöd som man kan få. Och det är ju väldigt ofta mellanmänskliga stödet därför att pengar som skickas vidare gör det ofta svårare för de här organisationerna att verka. Men även om det inte då görs bäst så är det militära försvaret ger oss en mer större trygghet, menar du? Att vi rustar får vi större trygghet genom. Svårigheten är ju att i den kontexten som vi då är i, då är jag osäker på vad konsekvensen skulle vara om Sverige skulle välja att nedrusta när våra grannar i Baltikum är i ett mer utsatt läge. Så man kan säga att Miljöpartiet har lämnat den tradition av fredsrörelse som ju aldrig har trott på att rustning skapar en trygghet som partiet kom ur. Fast du har ju lika god bakåtblick i Miljöpartiet som jag har, så du vet ju att den här diskussionen är ju inte ny. Den föddes ju även när du var medlem i Miljöpartiet på 80-talet. Att Miljöpartiet har varit med i försvarsberedningarna, det har ju varit ett faktum sedan försvarsberedningen, tog den första 95, där vi ingått i majoriteten i försvarsberedningen. Så diskussionen är högst levande. Jag är glad för att vara med i en diskussion där den är högst levande. Men när besluten senast fattades, som jag som språkare har företräda, då var vi med i majoriteten i försvarsberedningen, utom när det gällde två materialinköp. På 80-talet var diskussionen total avrustning eller halvering av försvaret. Så det var ingen diskussion om det skulle höjas. Fast försvarsberedningen 95, som ju ändå är en stund sen trots allt, var vi som sagt med i majoriteten. Ja. Ja. Skulle du definiera Miljöpartiet som ett frihetligt parti? Ja, det skulle jag. Hur rimmar det då med längre mer skolplikt och värnplikt? Det rimmar illa med värnplikt. Det var en av anledningarna till att vi jobbade hårt i den uppgörelse som finns där för att grunden ska vara frivillighet. Jag ser med ganska stor oro på att så pass många av de som rycker in nu gör det som pliktiga, för jag tror att det underminerar arbetet i Försvarsmakten för att det i grunden ska vara frivillighet. Jag tycker vi behöver följa upp det riktigt rejält. När det handlar om skolplikt så är ju det som jag har varit med och gjort att förskoleklassen, alltså den verksamhet man går som sexåring, den blir en del av den obligatoriska skolan. Men, och där går ju då 97% av eleverna ska man komma ihåg, men jag har inte accepterat eller gått med på de borgerliga kraven som de hade riksdagsmajoritet för, att man skulle inlämna förskoleklassen i grundskolan. Därför att i praktiken skulle det innebära att du skolifierar förskoleklassen mer, du plockar bort de delar som handlar om förskolans mer lekfulla och gruppbaserade pedagogik. Och det finns inget som helst forskningsstöd för att det är bättre för barnen. Så det har ju varit en... Men är ju också i regeringen öppnat för obligatorium i gymnasiet? Ja, den uppgörelse som fanns, som vi slöt med Socialdemokraterna, det var ju socialdemokratiskt vallöfte som vi slöt med Socialdemokraterna, det är som det uttryckte att alla ska gå i gymnasiet. Och sen var det en utredning som fick titta på hur kan det åstadkommas. Den utredningen kom inte fram till att man skulle ha en plikt att gå i gymnasiet. Så det är inte något ni förordar? Det är ingenting vi driver. Om jag ska säga min personliga åsikt, så ser jag att anledningen till att jag inte hade några problem att ställa mig bakom att alla ska gå i gymnasiet som en målsättning är att i praktiken så fungerar ju livet efter skolan på ett sånt sätt att det är väldigt svårt att klara sig om man inte har gått i gymnasiet. Det är liksom en ganska rimlig hållning då att alla ska ha gått någon slags gymnasial utbildning. Poängen som hade funnits med en plikt som vi då inte fick ett stöd för utredningen och som vi inte drev i utredningen, men poängen som hade funnits med det hade varit att du hade tvingat alla kommuner att organisera gymnasieutbildning på ett sånt sätt att det fanns väldigt många olika alternativ även för den som inte fungerar i gymnasieutbildningarna som de ser ut idag. Det som sker nu är ju att elever som skulle behöva gå i gymnasiet
hamnar vid sidan av och inte får en utbildning, till exempel en folkhögskoleutbildning som skulle vara bra för den. Nu är det så att folk kan sluta jag lyssna på det. För nu har matchen rullat igång. Tack så mycket, Gustav. Lennart.